Jo, har du sticks? Nej. Jag behöver sticks, inte stone. Sticks and stone. I break my bones. Snälla Elin, snälla. Låt mina öron vara. Jag sitter och slår mitt ben i mitt bord hela tiden. Har du somnat? Eller bara får du anfall? Jag har bara anfall. Ja, men jag såg på tv idag. Då var det en person som hade typ, vad heter det? Tau, någonting sånt. Som gör att man säger massa svordomar hela tiden. Även fast man inte vill det, så man kan inte, det är typ som tics. Alltså det går inte att hjälpa. Så man bara skriker massa svordomar typ. Han bara, helvetes jävlar. Och de folk bara, men, whoops. Om man typ pratar med någon så kan man bara, din jävla skitungen. Kom då lilla får. Du ska inte vara här. Kom, jag har gett det. Skojar du med mig? Jaha. Nej, inte igen. Spa-avdelningen. Den är väldigt använd. Ja. Man har typ gått in dit en gång. Och sen. Och det var ju misstag. Var är jag? I vårt sovrum. Lägg dig. Åh jävlar, det gick fort. Vi har inget gult. Då gör du ett gult får. Ja. Så, nu. Jag vill ha ett fort. Ja. Jag vill ha ett grönt får. Då gör du ett grönt får. Min elgitarr använder jag mig som inredning. Jag spelar aldrig på den längre. Den bara står där i ett hörn. Ja, det ser ascoolt ut. Den bara står där och glittrar. Ja. Det passar perfekt. Men det finns ju folk som har så här massor av typ olika möbler och typ bara som inredning. Ja. Massa olika. Nej, möbler bara som inredning. Man bara, you don't see. Jag har inte huggit ner något träd. Oh, you didn't. Nej, det gjorde jag inte. No, I know. Never ending story. Om han sjöng det så. Baby, så här bara, baby, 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 nu! Sjöng det. Nu! Sjöng det. Sjöng va? Du sjöng det. Ja. Du sa sjöng det. Sjöng det, om han sjöng det. Ah, vad det dåligt, Therese. Det var du som sa det. Jag måste gå på toa. Aj! I want to rock and roll all night. I want it every day. Jag måste sluta sjunga. Varför växer veten olika snabbt när jag planterar dem samtidigt? Alltså Elin, alla växer inte lika fort. Tänk bara på samhället. Inte växer alla människor lika fort. Du kan inte liksom. Men det här är inget jäkla samhälle. Det här är en vetesodling. Det är ett samhälle bland vetena. Tänk på de stackars. Du kan inte bara säga att veten bara är veten. Veten har också ett samhälle. Kan du gå och döda en ko? Vad börjar du hacka på korna nu också?